Oliver Olsson, du var ju med i Göteborg den 30 december, men idag var den riktiga debuten. Ja, det stämmer. Vad tyckte du? Jo, men det kändes bra. Det var skoj, speciellt om att det rögle också. Det var extra motiverande. Hur har det varit under säsongen för dig? Du har spelat mycket i 20 hockey och vad jag vet så är du en ganska stor talang i den här föreningen. Ja, det började ganska bra, men sen drog jag på mig en skada som jag var borta i 2 månader, så det var ganska tufft, men jag är tillbaka nu. Ja, och A-lagsdebuten, vad tyckte du om att spela där ute då? Det kändes ganska bra, det var lite pirrigt första bytena, men kom in i det ganska fort och ja, det kändes bra allmänt. Vad kan Malmö-publiken förvänta sig av dig här i framtiden, tror du? Ja, det vet jag inte riktigt, men vi får se. Du är en kreativ spelare. Ja, det tycker jag. Du var inne i powerplay också. Ja, det var jag. Det var kul att få den chansen också. Hyfsad debut att göra det inför 12-6 här i Malmö Arena. Ja, det var väl bra tryck tyckte jag också. Ja. Berätta om dig också. Vad är du för spelare liksom? Jag är väl en spelskicklig center och gillar puck. Bra passningar. Och, ja. Du har varit med i mycket juniorlandslag också. Ja, jag har varit med en hel del, men detta åt, ja, som sagt, det blir skadad, så det har varit ganska tufft, men vi får se nu. Hur känner du att det var så många juniorer uppe i laget? Det kändes nästan som en förstärkt J20-match på något sätt. Men ja, det tycker jag. Men det var ju skoj att de flesta får chansen. Det är en hel del som har varit här uppe och det är väl kul för Malmö tycker jag. Hur känns det att möta Rögle? Ja, det var skojigt.